Ja. Han blev lite fel. Har jag gjort fel eller nu? Det kan ju bara vara... Alltså jag gör ju inte fel. Nej, det hände en gång för typ så här 30 år sedan. Och sen... Karma! Okej, 2, 1. Du har en halv sekund bara. Ja, för det. All right. Hej alla! Här är vi och ska göra något som ni kanske kan gissa utifrån det stora utbudet av godis. Eller inte? Vad ska vi göra? Vi ska bygga ett pepparkakshus. Mitt första faktiskt. Jag sitter mest och stirrar på godiset. Jag vet liksom inte. Det blir väldigt svårt att hålla fingrarna borta. Ja, jag ska ha koll på dig. Mm. Men jag har ju inte heller byggt ett pepparkakshus sen jag var liten kanske, så vi är 2 nybörjare. Och jag är dessutom totalt värdelös på allt som har med bygga, konst, använda händerna till något annat än att bara, jag vet inte, mobiltelefonen typ. Kan man säga åt? Nej, det gör jag inte. Inte det heller, nej. Det är också fel på det. Men det blir lite extra spännande. Ska vi... vi... ihop något som liknar ett hus eller vad? Ja, jag är ganska så pessimistisk. Över min egen insats i alla fall. Så ja, det är inte jag. Jag utgår från att det kommer att bli... inte som på bilden i alla fall. Bra. Ska vi... Ja. Jag är lite kommer bli bättre än på bilden. Ja. Nu har ni redan sett bilden, men den ser väldigt inbjudande ut. Folk tror man att den inte redan är typ krossat. Det har jag... Sen affären. Nej, för det är jag ganska oskyldig. Tror jag. Så. Är det någon beskrivning eller vad gör man? Probably not. Nej, det ser inte ut så. Jag tycker det är ganska ömtåligt. Ja, det känns jätteömtåligt alltså. Det är jättetunna pepparkakor. Jag tror vi kan lista ut vad som är vad. Så här är alltså ingen botten, det kan man ju säga, för vi har två gavlar. Två väggar och en front med 2 fönster och en dörr. Och sen är det taket då, får jag nästan anta. Japp. Och sen har vi en baksida. Ja, det känns riktigt flimsigt alltså. Och sen har vi typ någon form av något som ska, det här kommer bli bra, alltså något som ska bli en skorsten här, tror jag. Redan där känns det illa. Ja, vi kanske ska ha någonting och Bygga det på. Så man kan flytta det sen. Känns det ganska Jaha. annars limma fast i bordet. En tavla. Nej, det här är alltså nitroglycerin-nivå på känsligheten, känns det som. Så, nu har vi i alla fall lite underlägg. Ja. Det känns som en bra början. Vad gör vi nu? Ja, nu är det... Jag börjar limma väl. Jag tänker att... Typ så här baksida. Kan börja med baksidan, för blir det inte bra så har man i alla fall prövat lite på den sidan som inte är lika... Den sidan som är bort. Hur snabbt torkar det här limmet liksom? Baking glue. Place in hot water before use. Så. Ja, nej. Ja, då tar vi en liten paus till då. Ja, då har vi förhoppningsvis värmt den här. Värmt upp den lite. Jag antar att det är för att det ska vara lite mer innan då kanske sen stelna lite bättre, jag vet inte. Jag köttar nu. Typ på den kanten, så tänker jag att man tar på den kanten där sen så det inte blir liksom... Du bara inom kanten, ja.
Ja, antingen får jag ta på den kanten. Ja. Där och där. Eller så får jag ta på den kanten på den. Jag vill inte ta så. Alltså jag vill ta hörnan liksom. Det blir för instabilt. Mm. Var du nervös? Freaking out, man. Du måste ha lite spänning i livet. Eller i vardagen. Jag tror den här behöver nu lite mer varmt vatten. För det här är liksom... Den kommer upp som en... Nu vet vi vad de menade. Den var inte tillräckligt länge i vattnet. Nej. Då. Tillräckligt varmt. Nu är det varmt vatten i alla fall. Ja. Ja. Det är fel nummer 1. Ja. Fel var inte tillräckligt förberedda. Kan man säga det som. Jag måste säga att du gick all in. Ja, det är jag som köpte garneringen tänkte jag säga. Vet du det? Precis, jag fixade huset och det här frisyren. Och sen så tänkte jag, nej. Alltså andra människor har ju sin egna liksom, bild vad man vill ha på huset. Och då blev jag lite mer nyfiken av att jag tänkte bara, nej, jag ska nu ge den uppgiften till dig. Att du får välja. Och ja. Ja, alltså dekorationen blev 2 påsar lösgodis på 2 olika affärer. Och då hittade jag inte de här små mint-ufona. Jag vet inte vad man ska kalla dem. Som jag bara kännetecknar det också med pepparkakssås. Men det första jag tänker på det är de här. Jag vet inte varför. Och så de här non-stop. Ja, M&M's. Ja. Och där hittade jag ju de små Smarties och så hittade vi några enfärgade också. Det kan bli fint. Och så här tänkte jag också lite så. Marshmallow är ju också fint. Sen vet jag inte, svampar det är liksom... Jag är lite nyfiken vad du tänkte med ägg. Alltså... Nej, jag vet inte. Det är lite så sagolikt kanske. Men lite... Nej, jag vet faktiskt inte vad jag tänkte där. Jag tror lite så här av de här... Tageldekoration eller någonting. Så de där på lite ägg på det huset. Eller? Ja, men det ligger för närmare skorstenen så har ägget trillat ner där kanske. Jag vet inte. Sen tog jag sådana här som jag tycker om lite också, men det kan säkert bli fint. Och de här tycker jag om. De är också ganska goda. Sen vet jag inte, det är mycket så här sagolika färger tänkte jag. Jag försökte ha lite färgblandning. Ska vi testa nu då? Nu är den varm i alla fall kan jag säga. Det är bra. Alltså ja, men det blir bättre. Det är nog bra. Det var nog precis. Ja. Eller kanske inte det blir bättre. Ja, men det tror jag nog. Ska vi testa och... Men gör andra sidan också. Eller vänta. Nej, den tänkte du. Ja, för vi måste ha det ihop 2 sidor sen. Så, kör den här då. Nej, det får bli den då. När man inte har en beskrivning alltså. Nej, det blir en sån korv. Den kryllar sig. Ja, vi prövar. Ja. Men nu är det ju faktiskt så. Ja, och nu är det ju faktiskt så att nu känner jag att nu kan man inte, så här kan man inte göra med den andra, tyvärr. Men du kan inte vicka heller för mycket på den. Nej, men den här måste jag göra. Här måste jag sätta glasyren på den här. Så trycka så. Nej. Jag ska försöka trycka in den här. Ja, det får jag göra det fort. Du kan ju bara sätta limmet på utsidan på den. Du menar så? Ja. På den här kanten? Ja. Så det är lättare. Det är tur man får lite assistans för att annars hade jag bara gett upp, tänkte jag så. Nej. Jag ger inte upp det första taget. Shit, det står ju redan. Så nu ska vi inte vara så. Nej, vi ska inte vara möta av det. Kolla. Jag vet inte. Det är väldigt...
Det är väldigt fladdrigt alltså. Väldigt wobbly. Väldigt wobbly. Om man inte har känt det, men alltså det här taket väger mer än hela det här huset tillsammans just nu. Det här är liksom så här cementkloss. Man ska liksom lägga på det här lilla spröda kexet. Jag håller här i en timme, tänker jag. Alltså det... Nej! Nej! Nu kommer sammanbrottet. Jag har inte gjort någonting. Ändå bara ger den sig på alla. Jag har inte gjort någonting. No! Man behöver verkligen en så här 17-årig ingenjörsutbildning för detta. Det är ju typ gjort för barn. Ja, det ser vi nu. Kan bara bli. Nej, men jag börjar släppa så smått nu faktiskt. Ska vi göra en sån spräng i mitten också kanske? Här. Ja. Fast där kommer bara ramla ner, men man kan... Och det kan nog vara både, alltså... Dekorationsmässigt, men ja. jag tänker det får man nästan göra sen i vilket fall som helst på kanterna. Men... Det var en rejäl kant där. Det är ju snö ju. Och så en istapp där på slutet. Så vad tänker vi? Skorstenen? Ja, jag hade precis glömt den, men... det var ju den biten. Som sagt var 4 bitar. Det känns inte jätteknepigt. Det känns ju som att den här ska gå över liksom taket. Okej, så... Det är lite som O'boy-reklamen där. Ja. Det blir ju intressant. Om den inte passar längre. Ta en slow på den. Det var bara vatten. Oj! Den här har ni tagit in lite va? Oj! Är det fel 2 eller? Eller fel 32 kanske? Jag vet inte, måste vi räkna? Ja. Kakmonster. Vet du, jag gillar att utmana ditt talning. Ja, och jag ditt kanske. Ibland. Ja, jo. To be fair. Fast det gör jag inte med flit, utan det är bara med en sån här naturlig begåvning. Jo. Så jag är med, då kan man säga att jag har liksom en vänligare inställning till det här med utmaningen. Liksom mental tortyr. Nu var jag på väg liksom, det här ser ju gott ut. Det ser ut som en sån här... Ja. Nej, lemonad. Ja, lemonad. Ska vi börja smycka den eller? Alltså, man sätter ju liksom ändå lite stenar och sånt i. Wow! Jag glömde säga att jag lät bruna bönor till frukost, men jag kan ha lite... Så jag tror det är klart nu. Det var nog bara mig som skulle sätta upp en ny tavla. Jag tycker det är väldigt viktigt när man har en luva att den ska ner lite så. Så att man känner sig lite trygg i den. Inte över ögonen. Jag vågar knappt sätta något sånt här liksom. Någon sån här stora. Eller den här väger liksom som ett halvt ägg. Den kan du sätta på skorstenen. Ja, alltså det... Nästan. Nej, men jag tänkte så här, skorstenen, kan man inte ha de här liksom på skorstenskanterna kanske?
Ja. Min vänstra hjärnhalva, det är liksom, det är en torkad aprikoshalva liksom. Jag ritar sådana huvudfotingar och skriver med versaler för att jag själv ska kunna förstå vad jag skriver. Du har bara inte hittat din... Inre konstnär. Ja, inre konstnär var precis det. Jo, jag hörde det. Det kom liksom ut. Det kom in i mössan. Alltså det här är så kladdigt alltså. Det är terapi. Terror möjligtvis. Det här är skitfult. Alltså om jag får säga det själv. Liksom så. Jag bara tänker så här matematiskt. Ja, men den här är lika lång som skorstenskanten. Då måste det bli fint. Du kan ju fylla upp med någonting emellan. Kan man inte sätta sådana pluppar här uppe liksom? Vad hårda de var. Det här, problemet när man köper lösgodis är ju att så brukar inte ett geléhjärta låta. Oj. Ska vi ta en sån liten puff? Om att man ska ha en sån. Det finns ingen rätt eller fel, eller hur var det? Nej. Läs ju, jag menar... Eller... Ja. Ska vi börja och köra så här lite... Jag vet inte vad det här är för någonting, men det är något i alla fall. Någonting är det. Ja, och någonting ska vi ha där. Tänker antingen de här... Alltså vad är det där? Det ser ut som något... Det är ju typ 1 miljon. Är det juligt? Ja, det är ju rött och det är ju grönt. Ja, det har ju nästan så här typ julfärger. Alltså julmönster nästan och julfärg som sagt. Sen vet jag inte vad det är för någonting. Det ser ut som det skulle vara en... Jag vet inte. Ja, fantasin kan själv få avgöra där. Jag börjar med dem här uppe helt enkelt. För jag tycker de känns spännande. Okej. Så jag har inget säga till någon längre. Du fick andra sidan väl? Eller hur sa vi? Kolla. Vad fult. Kolla vad fult. Du vill ändå fortsätta? Ja. Vi vill detta framme sen. Alltså det är ju det som är tanken, Gim. Din tur. Är det min tur? Är jag färdig nu? Jag känner ju fortfarande att jag vill ha något fint uppe här. Uppe på knoppen. Ja. Uppe på knoppen. Ja. Vad vill du ha Det är där? redan... Vad vill du ha på toppen då? Men jag får nästan köra lite ny sån här då. Tror du det? Nej, inte säkert. Vad vill du ha på toppen? Nej. Små De snö är inte små. igelkottar. Jag hade först tänkt de rosa små. Puffarna, ja. Ska jag bli utsatt på den sidan nu? They're looking at me. Nu kan vi väl göra något fint mönster på denna sidan med. Ni. Okej, då har vi ramen. Vi ses. Katron! Tagning 5867. Ja, men då tog vi in en mästerkock som fick Göra min sida. fick göra Martinas sida per her request. Så då har vi den där. Pretty.
Där tänkte jag köra M&M's. Mm. Vill du ha dem i en speciell färgordning eller? Mm. Det måste jag ju. Rosa? Eller, nej, jag frågar inte mig om färger fast det är väl lila förmodligen då. Det var rosa. Ja, okej, vilken tur. Liksom nu klarar jag inte ens av att hålla reda på 3 färger för att vi pratar samtidigt. Det är ju rätt bra. Ja, men man vet aldrig. Nu är det din tur att göra ett steg på din. Innan jag fortsätter. Kom då, fint. Ska jag fortsätta på min sida nu? Ja. Jo, men då är det väl ägg nu då? Gärna något som fyller upp så det är liksom... Nej. Åh nej. Hur uttalar man detta? Jag visste inte att det fanns så många sätt. Nej, hur uttalar du då? Det finns väl bara ett rätt sätt då? Oreo. Mm. Fast det är vissa som sa Oreo. Okej. Lite för svenskat liksom. Lite. Hur säger du det här när man är på... vi har inte det i Sverige men det rimmar lite, det låter lite som detta ordet. När man är så här, det är cowboyar eller så här, i Texas som de rider runt tunnor och de rider på tjurar och fångar in tjurar och sånt där. Vad kallar du det? Rodeo. Kallar du för rodeo? Ja. Och ni då? Vad säger ni? Vad tänkte du? Jag tänker också rodeo. Men jag har ju samtidigt bott i USA så många ord blev alltså så här. Jag var ute idag och skulle handla en presentpåse. Jag bara, sån här giftbag. Ja, så att jag menar det... Men nej, men många sa nu rodeo. Faktiskt. Okej. Faktiskt, eller så här, men alltså det är väl inget konstigt med det. Man får säga vad man vill, men jag tror nog det. Och jag kommer inte köra någon sån här färg koordinerat. Det är ju tur inte det är så noga på min sida. Så här är det mer, jag vet inte. Jag försöker göra det dåligt. Säger vi. Okej, först blev jag nästan lite så, men sen räddade du det med din blick. Du gör ditt bästa. Ja, precis. Och så säger jag att jag bara gör det dåligt för att jag... Ja. När man hade jag försökt göra det bra ju så hade jag blivit besviken. Ni vet, jag försöker göra det dåligt så blir jag inte besviken. Är det den inställningen man får ha i livet? Till allt. Det är bara liksom... Lyssna inte nu. Ta ut olyckan i förskott så... Nej. Nej, faktiskt tvärtom. Ta ut lyckan i förskott. Vad är det man säger? Ta ut lyckan i förskott så... Det värsta som kan hända är att du har varit glad i onödan. Nu har jag nu tagit en färg av varje tror jag nästan, känns det som. Bara för att. Nu börjar du kolla. Och det bästa är att, ja men nu ser jag det för jag har ju bara tagit någonting. Och så ser jag nu, men alltså nu är det ju så att nu är det inte fler färger. Så nu kommer det bli så här kass igen liksom. Att nu blir jag tvungen liksom att... Eller är det någon sån konstig, det är en sån konstig missfärgad grön. Missfärgad grön? Ja, så här typ Hulkens kusin. Bulken. Det kan vara i den färgen. Ja, nej, men alltså den är ju jättefin. Ja. Oh. Så tjusigt. Så som en datacentral. Du får sätta lite i dem. Ja, men jag gör det. Jag tar dem här.
plattar till dem lite så kommer de där lite bort. Det är ett bra täckyta på dem. Nu är det så stora grejer som är möjligt bara bilda upp. Man förstår direkt som du tänker, okej? Du är inte genomskinlig. Nej. Eller du är genomskinlig. Ni vet vad jag menar. Nej, men alltså gott om tid. Lite mer fingerfärdigt än vad jag har här. Och tålamod. Fantasi. Men jag kan ju säga som så att om jag inte blir tvingad, för det här var under hot alltså. Om jag inte blir tvingad nästa år så kan det här vara första och sista gången jag gör detta. Ja, under hot var det. Som sitter och frågar så snällt. Det var en sån här would you rather. Så att det liksom... Det var inte det blev detta kan jag säga. Grejen var den att du började redan så här, ja. Men då kanske detta kan bli en grej som vi gör varje år. Så entusiastisk var han. Att jag har hört henne ljuga, det har jag gjort. Men här går liksom... Här är måttet rågat. Nej, jag trodde faktiskt att det skulle gå lite snabbare och vara lite lättare. Jag trodde faktiskt det. Jag tänkte det kan inte vara så svårt. Och jag sa inte att det är svårt, men det är... Ja. Mitt tålamod brast nästan redan när det liksom rasade där första gången. Alltså, det var traumatiskt. Jag kommer nu drömma om detta i natt så här liksom. Ett stort pepparkakshus som kraschar. Det tror jag inte. Du kommer sakna att göra detta. Till helgen sitter du här och bara. Ja, jag önskar jag hade lite pyssel. Jag vet inte, alltså jag tycker det är äggen nu alltså. Du kan ha äggen. Äggen eller de här snöbollarna. De är för små, de täcker inte, ägget täcker alltså. Ja, men äggen är för stora. Men det hänger lite över kanten så här liksom. Oh my god. Fast jag har inte tagit dem, nej. Där har vi det. Nej, men jag är lite så här, som sagt, lite mer matematisk. Och jag ser det här nu, det här systematiska. För nu kör jag verkligen så här. En Oreo-plupp. Och sen så tar jag en sån här regnbågsskiva. Och så tar jag liksom lika många så här, så att det blir... Jag vet inte. Jag börjar bara tänka liksom, hur ser Hans och Gretas liksom, pepparkakshus ut egentligen? Det är frågan. För om de blir så sugna. Just det. Men där var väl lite så här candy canes och... Ja. Korvar och sånt. Var det inte sånt liksom mat och sånt på det? Jag kommer inte ihåg. Och det är väl en ny film också som... Just det. Där de har liksom varit lite så fyndiga och vänt på namn. Det var det vi tänkte sig. Jag tror inte det kan hända när de har ploppar av, men då får man renovera. Så mellan så här lilljulafton får man typ så en sån renovering. Det är det du vill. Det vill vara en anledning att få pyssla med detta igen. Den här gick inte. Där har vi det. Jag får vara så här jour. Byggar Bob. Så du får liksom höra av den när den geléhandeln har trillat av. Är det min tur nu? Är det din tur? Nu ska vi... Då tänker vi den här sidan då. Om ni kommer ihåg hur den ser ut. Men då tänker jag att det är dags för marshmallows. Det är som hans. Som lite snö liksom. Då håller vi den så här då. Och då tänker jag att översta raden. Hur man menar om inte ska det sitta. I själva hålen liksom. Tänk man haft en tidsbegränsning på detta alltså. Så. Ja, du får en timme. Eller du får 30 minuter. Om du hade varit med i något av de här kockarnas kamp eller något. Då hade vi inte haft en chans. Ja, en timme senare, ja. Jag får ta taket. Ja, shit. Då tänker jag att vi har bara en rad. Och sen på nästa rad
Så tar vi Mini shallows. M&M. För de passar ju. Det är lite mindre hål där. Och från det hållet så började jag med rosa, röd, grön. You got it. Jag tycker ändå att jag var ganska duktig med att inte sitta och kränga en massa. Faktiskt. Jag är förvånad. Man hinner inte bli... Du har varit så inne i uppgiften typ. Jo. Ja, nu kör du alltså samma sak fast Ja, reversed. men precis. Nu kommer gröna som tredje också ju. Ja. Fast du kör tvärtom på de två första. Fast det är egentligen inte samma färger alls. Nej, det är ju inte samma färger. Det är bara... Det är ju typ... Det är ganska likt nu säger De jag. är ju mycket pastelligare. Så det är ju lite fint. Men jag tänkte på det med jelly beans med. För de hade varit fina att ha, men de är så lite... De är lite sån konstig form, ja. Fast jag tänkte inte så mycket när jag var och handlade där godis. Man bara ja, de är snygga. Så kör vi det och så lite det. Jag vet inte riktigt vad jag... Alltså, det här vet jag liksom inte riktigt vad jag... Nej. Men det var... Jag undrar fortfarande med dem, men... jag försöker släppa det. Ja. Jag ska tvinga dig att äta ett sen. Nu ligger de bredvid varandra. Ja, den. Okej. Alrighty. Oh yeah. Nej, vänta. Vad är något som inte stämmer? Ja. Han blev lite fel. Har jag gjort fel eller nu? Det kan ju bara vara... Alltså jag gör ju inte fel. Nej, just Det hände en gång för typ så här 30 år sedan. Och sen... Karma is a mamacitas. Det var inte jag som var det. Ja, jag dör. Tack, glöggen. Jag fick i alla fall lukta på den. Efter 5 minuter i skamvrån och ett innerligt städande av de här skårorna i bordet så är vi nu tillbaka. Vad är du rätt bra? Bra jobbat. Där fanns mycket glögg i en kopp. Så nu får jag hålla mig till... Bara julmust. Stackare. Vi vet ju inte vem som gjorde fel här. Det spelar egentligen ingen roll. Men vi kanske kan se det. Det kan man svara på det, men nej, okej. Vi kan ju se sen kanske. Man kanske kan ha någon... Jag vet någon som kommer att sitta och Ja, jag kommer ju finstudera det. tillbaka och... Kul. Den är ju lite mer feng shui alltså. Den är lite mer så artsy-fartsy. Minns jag mer ut som Willy Wonka har varit framme. Vi gillar Willy Wonka. Ska vi köra en dekorering av sidorna? Kanske vrida på... Vi byter vinkel och så. Då bryter vi här då. Så kommer lite närmare. Ja, nu har vi satt på. Gjort lite snödroppar. Istappar på ena sidan. Det vi kallar för din sida då. Okej. Jag har ju lite mer sida här som jag har lite tankar på vad jag ska göra sen. Intressant. Det är Jag klart. tänker faktiskt sätta buskar på min sida. Jag tänker ta nytta av de stora gröna plupparna till slut. Men först så ska vi göra färdigt min fina sida. Jag tänkte att vi kör det enkelt och stilvägt med mer marshmallows. Få in snökänslan. Hjärtarna. Vi ska ha ett hjärta över fönstret. Vad? Jag tänkte inte det, så det är lugnt. Det kan vara någon som räknade ut vad jag tänkte.
Så det klistrar på rätt bra. Så det är liksom inte så. När man ska hålla på. Jag gillar inte så mycket pussel och så. Jag tänkte när man gick i skolan och så när man skulle klistra och sånt. Liksom, så kom det lim överallt och så fäste det inte. Och så, ja, jag tycker det funkar ändå rätt bra. Kristyr är alltså? Ja, kristyr är kanske liksom, ni kan börja använda det när ni ska klistra annat där hemma. Det är där i filmen. Det är det där, ja. Ska de sitta liksom på längst nere på väggen eller? Ja, men det får det bli ju. Ja. De hade ju varit snygga annars utanför. Ja. Nej, hjärtat! Nej! Schnitzel! Jag måste nu vrida här så att säga. Får vi se reaktionen. Det är bara snö som rinner från hjärtat för det är ett kallt hjärta. Du ser det puppar ut lite nu igen alltså. Men vi får hoppas att det klarar sig för nu är det dags för min sida. Ja. Bara oroa mig. Oj. Det var liksom, nu är vi på sluttampen och jag tänkte Han hade glömt. Huset har klarat sig. Utan ägg. Han hade en. Och alla goda ting är 3 så jag ska ha 3 fina ägg här. Yay för äggen. Så nu var vi gå och lägga det. Äggen har också känslor liksom så det, jag menar. Men alltså nu är du ju typ inne på Halloween. Nej. Ägg på hus. Nej. Detta är Halloween. Nej, det är lite så som Hans och Gretas riktiga hus liksom så här med korvar och ägg och bacon och lite selleri. Det hade ju lockat in dem ju. Vi har broccolihuset här borta. Det gör ingenting, äggen ser lite så här rinnig ut för det funkar ju bra med liksom äggets egna naturliga rinnighet. Nu försöker jag hålla på hjärtat samtidigt som jag kristyrar ägget. Och låter det. Alltså, det blir bara blommigare. Då har vi den kvar, ja. Ja. Och där hade det varit sött kanske med lite fönsterluckor. Så de här. Jag lyssnar. Halvpersikorna. De som är syrliga. Ett ögonblick ska jag bara fick en liten idé. Dina ingivelser är lite läskiga. Du tar en svamp. Jag tycker det ser lite tomt ut här på äggsidan. Så det får vi göra lite röda bot på. Titta, jag håller den här ett tag. Nej, den klarar sig nu rätt bra. Tada! En svamp i fönstret. Men äggparaden. Det är den hälsosamma sidan kan man säga. Jag ska platta till det lite så. Sätter en liten dutt. Det här är på den fina sidan. Solsidan som vi kallar den. Så att här gäller det att skärpa sig. Inga svampar i fönstret här. Nej, det är mot öst. Så. Om nu didn't. Då är det väl dags att sätta den på en uppvisningspiedestal nu då och så filmar vi lite. Ja, den är färdig. We did it. Och den har inte brakat ihop. Nej, och svampen står kvar. Det var ju han, Holger Blom eller vad han hette, som satte svampen på Stureplan. Jag tror det var hans bror kanske, jag vet inte. Men det var någon sån i alla fall. Men nu är det min svamp. Det är din svamp och jag är ganska imponerad att din så här tunga sidan inte har Havererat. Ja. Yes. Men ja, då sätter vi upp den. Ja, det var
både roligare, det tog mycket längre tid än vad jag trodde det skulle göra. Det blev både bättre och sämre än vad jag hade tänkt. Beror på hur man ser det. Men framförallt så blev det ganska kul alltihopa. Så I like it. Helt klart. Hoppas att ni också tyckte det var kul att kolla på. Det var allt för denna gången. Och ha nu en riktigt god jul allihopa. God jul. Bye! Happy Hanukkah! Cut! Innan jag säger mer. Ja.